Tänk om en bilfabrik kunde drivas av vädrets makter och ha organiska gräsklippare. Tänk om ull med hjälp av gaser från gamla sopor kunde göra 0-100 på under 5 sekunder tillsammans med fibrer från naturen och återvunna flaskor av plast. Och tänk om det redan är på riktigt. Vi är den ledande biltillverkaren på hållbarhet i Dow Jones Sustainability Index. Upptäck varför på bmw.se.